Och vi ska istället för att prata om göteborgska ostindiefarare ska vi prata om norska vikingaskepp. Och då blev jag introducerad till original vikingaskepp. Det är väldigt viktigt. Och det är Bjarte Årste som ska berätta från Kulturhistoriskt museum i Oslo hur ni jobbar med 3D-skanning. Varsågod. Tack så mycket. God dag, jag heter alltså då Bjarte Årstedt och jag jobbar på Vikingskipshuset i Oslo. Upprinnelig utdannet, kan det heter på svensk, tresnidermästare. Och har jobbat med att lage kopier av gjenstander på Vikingskipshuset som säkerhetskopier i tillfälle jag skulle ske något med originalerna. Så jag startade som lärling på Vikingskipshuset i 83. Och vi ser som tresnidare så driver jag med tegning och så driver jag med jobbet digitalt. Men hela tiden så när jag har lagt kopier så har jag letat efter metoder för att finna nöjaktiga mål. I och med att gjenstanden som du ska lage kopi av är bak glass. Och för exempel på en sån där dyrehodestolpe som ligger där, då har du kanske 2 månaders jobb, kanske 1 års jobb, så må du ha riktiga mål när du startar. Så jag jobbar alltså då på Vikingskipshuset på Bygdø. Och det är det mest besökta museet i Norge och vi det är ju extremt med turister där. Och museet är ju inte byggt för så många turister. Och det är ganska kort avstånd ifrån skipen och ut till väggarna på museet. Så och där har du då har du Osebergskipet år 830 i ek och Gokstadskipet år 900. Och längre in i museet i den flöjen där så har vi det tredje bäst bevarade vikingskipet, det är Tuneskipet. Och innerst i flöjen, innerst där inne så har du gjenstandsflöjen och det är det alla tingene som dronning Åsa fick med sig i graven till sitt nya liv. Det ligger inne i den flöjen. Plus där ligger skelett av dronning Åsa plus slavinnan. Ja. Och då som du ser, överflaten är svart och blank. Och med dokumentation av den typen av överflate är det vanskligaste du kan göra. Ja, där har vi för utgravningen i 1904. Och den typen av överflate ja, är otroligt vansklig att dokumentera. Med för exempel laserscanning och så vidare. Så är det museet är väldigt är för lite i förhåll till besöksantalet. Så det ska byggas ett nytt museum runt det gamla både under och över jorden hela vägen runt. Och med det nya museet har varit en internationell arkitektkonkurrens och så vidare och så vidare och det kårar en vinnare och de driver och tegnar på det museet nu. Där har du då skipen som ska flyttas ut i en ny utställning. Och det här är då en etage. Och det regnar med att det nya museet med de nya utställningarna och utställningarna ska också vara digitala i tillägg till det originala. Så är det beräknat till att det nya museet kommer att kosta runt 1 miljard plus. 1 miljard norska kronor. Och det är det de sitter och tegnar på nu och planlägger hur utställningarna ska vara. Det är ett väldigt stort projekt och det är också grund
til at jeg inne i prosjektet med scanning. Det fordi at alle tingene må dokumenteres på best mulig måte før det blir flyttet til en ny utstilling. Men jeg har jo også dårlig, og med det også for å ha en sikkerhetskopi i tilfelle noe skulle skje. Sånn som der. Det er en del som jeg skulle ta fram for scanning. Og det er kun et skal med laks som holder gjenstanden sammen. Innvendig er det omtrent som sukker. Så det er et prosjekt nå, Saving Oseberg. Der er det kjemikere og fysikere som driver og forsker på gjenstandene for å komme finne optimal konserveringsmetode. Og etter at det her ble funnet, så ble det konservert på best mulig vis, og det var med alunbehandling, og det er masse skruer og spikere inne i treverket. Det er den første jobben som jeg var borte i med 3D-scanning. Det var i 1996. Og den fikk jeg det skannet på en diskett, og det var 3,2 megabyte. Så har vi forskjellige typer, og det holder vi oppdatert hele tiden, fordi at i og med at gjenstandene er svarte, da har du en Leica laserskanner, og så forsøker seg med å skanne det. Du tar vegger og du tar gulv veldig bra, men du tar ikke gjenstanden. Samme er det med fotogrammetri. Du tar lys og overflate og sånne ting veldig godt, men den type overflate som er på skipene, den er bortimot umulig å fange med fotogrammetri. Da har du en Surfacer-scanner, det er en kanadisk type. Den greier å fange overflaten, men den blir veldig grov. Så det som vi har, i og med at vi har tatt fram delene for 3D-scanning, som hadde vært optimal scanner, fordi at det enkelte av objekter har ikke vært ut av monter på 60 år. Så, og det er veldig kjøre ting. Så det vi har enda ned på, det er da med, dette er min siste jobb, det var en Madonna-skulptur, 1100-tals. Det er med et tritoppsystem, som der det plasserer ut fastpunkter, og unngår å sette fastpunkter på gjenstanden, som her på bordet rundt. Og så får du et referansesystem, og det referansesystemet er å benytte skannerene seg av. Så jeg har diverse gomskannere som jeg bruker. Så alt etter hva formålet er og nøyaktighet, og så kan jeg skifte etter hvert på skannerene. Alt etter hvor hen jeg er på gjenstand, er det ting som jeg vil skanne ekstra grovt, for eksempel, så tar jeg på en annen skanner enn den fine som jeg hadde på først. Og formålet er da for å dokumentere gjenstanden, måle opp gjenstanden, og det er for konservatorene, for konservering av gjenstanden, og for utstilling for å støtte opp gjenstanden, for transport, for å eventuelt frese en negativ form for gjenstanden, det er transport, og for å legge ut på nett, for publikum. Og det var vi kommet ganske langt med, så vi hadde en sånn 50-tals gjenstander som vi hadde ute på nett før. Og jeg var med på å utvikle en viewer, forresten ble kåret til beste digitale oppfinning i Norge i 2015. Jeg var en gutt på 19 år. Men den viewen, den har ikke universitetet lenger. Det kan fortelle historien etterpå. Det er jurister og advokater som jobber med det. Da har du da en scanner av den Madonnaen. Da ser du godt håret.
så har du då lägger du då tritopbilden över. Så får du den där nästan tillsvarande den där. Så du må bestämma, ska vi ha, hur nøyaktig ska det här vara? Ska det vara extremt nøyaktig? Ska bilderna vara, ska vi bruka färgerna i överflata eller ska vi inte bruka färgerna i överflata? Och guld är som sagt väldigt vanskligt att skanna för reflekterande detaljer, men det med det med gumskannare med det blå lyset så går det grejt. Och det vi och det är kvalitet hela vägen. Så här har du då knivris som är med i skannen. Och där prövar få med absolut alla detaljer, sånt som på när skannar på Osebergskipet att vi får ristningar och såna ting som är gjort med kniv på av den som lagde skipet i år 830. Så allt ska med och det hjälper väldigt gott i och med att jag har den bakgrunden här med som träsnidare. Så där har du en lättbåt som var med i Osebergskipet, småbåtar. Jag ska bara visa ganska kjapt hur det gick och det är min sista, en av mina sista jobbar också. Där lägger jag ut skalbara för tritopp för att ta bild med tritoppkamera. Och det är nøyaktig, det måler stavar och så sätter du på sådana fastpunkter. Och hvis du ser bakast där så står Gokstadskipet, og det er min neste jobb nå, å skanne Gokstadskipet innvendig. Så har du å ta bilder da med tritoppkamera for alle retninger, sitte, stå, ligge. Og da får du da et referansesystem til skanneren, og alle bilder legger seg da rundt objektet. Det er veldig raskt og veldig presist, ekstremt presist. Det er ned til 0,005 millimeters nøyaktighet. Så får du, sånn ser det ut på skjermen, så skanneren finner alle de grønne punktene som jeg har sett på, prikkene som jeg har sett på gjenstanden. Akkurat her så var det greit å sette prikkene på. Og så lager jeg et referansesystem, og så finner skanneren hvor den er her. Så på den der båten, på den här så är den som är 9 meter lång så brukte jag 5 dagar på att skanna. Och då skannar du för alla vinklar. Och det som är också väldigt bra det är vinklar som du inte kan komma till. Förstår du dialekten men ja okej. Okay. Det jag är från Bergen så det kan vara lite vanskligt för svenska att förstå. Så det är ju vinklar, alla möjliga vinklar, sant? Och så men det är alltid en eller annan vinkel som du inte kommer till. Och då har du verktyg som du kopplar till skannaren. En sån probe. Och den är väldigt väldigt fin. Den är kan du då markera område i skannen som du inte kommer till, för exempel invändiga sprickor för sånt. Du har nålar som är diverse längder på och diverse diameter på den kula. Og skanneren vet nøyaktig hvor den kula er. Så da kan du tegne sprekkene i skannet. Og detaljer, snekkerdetaljer og sånne ting. Så her på undersiden av båten, så markerer jeg hvordan de her bordgangene går. Da ser du med grønne prikker, og så kan jeg fortsette videre med deg eventuelt i programmet og tegne inn de her skjulte detaljene. Så da har du da den skipet. Så har du då nästa skip, det är Tuneskipet. Det är det världens tredje bäst bevarade vikingskip. Du ser den svarta överflata. Det är ju helt där kom en ifrån tysk firma och skulle testa fotogrammetri på den där och han bara snudde. Så det var ju helt och så får du då med alla bilderna ifrån tritoppen runt. Och så har du då jobb med att skanna. Så själva jobben här den tog nästan 2 månader att skanna. Men i och med att det är så värdefulla ting och det är så
extremt viktig att ha det här så dokumenterat så gott som möjligt, så spelar tid spelar egentligen ingen roll. Det som spelar någon roll är att utstyret är optimalt, det mest extremt du får tag i, och erfaringar till den som skannar. Så efterpå när du då är färdig så kan du då snu och vända på skipet. Här har jag lagt bilden över ändå. Så kan du snu och vända på skipet från alla kanter och få det. Och få det, och nu är det då dokumenterat. Så har du då Osebergskipet. Och det blir då skannat på samma måten för alla möjliga vinklar. Men det du också kan göra som är väldigt väldigt nyttigt, det är för konservatorerna, det är för att se på bevegelser till treverket. Och det är på samma måte som du omtrent för säsongen eller för månad till månad för att se bevegelserna för att ha kontroll på det. Och här har vi det då. Har jag då lagt skannen över ett tidigare skann och så får jag fram då bevegelserna som farger. Så här ser du då att här är då delar av sidan som är på väg ned. Och det här kan jag då snu och vända. Och det är väldigt bra för stöttemakaren som vi kan då gå in och sätta upp ytterligare stötte under det området här. Här är det en turist som har varit bort i roren på Osebergskipet. Så här är det då sätta upp mer beskyttelse runt roren så ingen kan nå runt det glaset som allerede var där. Och i tillägg till att skipet står så långt in till väggen att du får inte se hela Osebergskipet rätt från sidan. Så därför var det här första gången att du kunde se det nøyaktig från sidan. Så det skannet här är mycket brukt av arkitekterna när de då skulle tegna sitt förslag till nytt museum. För det var premissen att du måste kunna se hela skipet. Så då hade jag printat ut den där i målestock. Det var 1-8. Och så målte arkitekterna så hur långt utifrån måtte det gå för att kunna se hela skipet. Snyder på alla måter. Och det är ett fantastiskt verktyg. Det här är guld värt för oss att jobba på museet. Det är där har du då bevegelser ner till 0,005 mm. Det är under ett hårstrå. Så när vi går tillbaka igen här så har du då överst där då har ena baken på skipet, alltså akteren, har bökt sig över 5 mm. Det är det röda där. Och det skyldas inte turister, det skyldas klima i museet. Så har du gjenstandsfløyen. Då har du en god del gjenstander var med i Osebergskipet. Då har du sleder med sølvnagler, sleder med gullnagler. Og det er det med skanneren, sant? At då den skanneren, den har blått lys, den kan fange metall. Den kan, selv om det er polert stål, så greier den å skanne det. Og det er veldig viktig der, fordi at da vi begynner å skanne den sleden, så greier skanneren å ta det. Og det er da en slede for år 830, og så starter jeg da med å ta tritopp-bildet. Men på den sleden setter jeg også da prikker for å få det her så nøyaktig så overhovedet mulig, men det er 0,4 mm og 0,8 mm. Så det setter du på med pinsett. Så har du då att ta tritoppbilder för alla möjliga vinklar. För att få laget ett referenssystem på de prickarna. Och så kan glasmonter kan öppnas halvvägs upp. Och så var det då att sticka skannaren in. Och jobba in i montern med skannaren. Utan att komma bort i något som helst. Och själva jobben där på att skanna den sleden tog lite över 2 månader. Och så får du ut ett skann av den. Här har jag heller inte ändå lagt tritoppbilden över det och den här är inte färdigprocesserad.
Så var du da et av våre fremste ikoner i Norge, det er en dyrehodestolpe. Det var fem sånne med i Osebergfinnet. Dronninger brukte det mot prosesjoner og opptog. Så kan du se det på billedvev. Og da har du da bilder fra trittoppkamera som ligger rundt den. Og det der altså da scan som du kan snu og vende på, det er ikke fotografi. Så det her, det er som et, for deg som skriver bøker og sånt, på arkeologene, kunsthistorikerne, så er det veldig godt det her, fordi at du kan stille scan i den vinkelen som du har lyst, og så ta bildet derifra. Altså du får bildet ifra scannet, høyoppløselig bildet, og zoome inn på den detaljen du vil. Så det blir som et, det blir som om en fotograf skulle ha tatt gjenstand utenfor glass, tatt bort glasset og tatt bildet fra den vinkelen som du ville bestemme. Og som sagt, det er jo da ekstrem nøyaktighet. Det er jo den her, det er vel der, for dit til dit jeg har målt, og det er 3,096 millimeter. Så. Og så har du da knivriss. Her er da en 3D-print av den samme dyrehodestolpen. Så min neste jobb, ja, det blir da å skanne Gokstad-skipet innvendig. Og etter at jeg har skannet det utvendig et par ganger, så vi det på, når jeg la det skannet sammen, så vi at det her skjer det ting på utsida av skipet. At det er deler av som her som holder på å komme ned. Så derfor så ble hele Gokstad-skipet, det ble tømt for alle ting som var innvendig. Alt dekk ble fjernet og sånne ting. Her er alt fjernet for å få minst mulig vekt inn i Gokstad-skipet. Og så blir da min, er det også en jobb som jeg skal gjøre, det å skanne den. Det er også da en vogn fra år 830, som jeg skal gjøre til høsten. Og her blir da alt glass tatt bort. Og så er det å skanne den med best mulig oppløsning. Og utenfor skannet av Gokstad-skipet, så tar du det inn i Rhino, så kan du få ut en linjetegning i Rhino. Den er vel Rhino, altså 3D-programmet Rhino Zero, er veldig fint å jobbe i, for å få ut tegninger og sånt av skann. Da kan du få det helt automatisk. Last deg inn skannet, trykker på tegning, så får du ut en tegning av det. Og det kan du få ut i Illustrator-format, og så du kan ta det inn i Illustrator etterpå og beregne tykkelsen på linjer og farger på linjer, og så videre, og så videre. Fantastisk verktøy for Rhino og for illustratører. Men det er ikke blitt brukt av illustratører. Det er jo mest de som driver med båtbygging og sånt som sitter og jobber med Rhino. Så da har du da en tegning av Gokstad som er ute for skannet. Og så ute for skannet av Osebergskipet som var først, så kan du da også gå videre med det. Så kan du tegne ut på den måten der. Så, og i og med at jeg har tegning som bakgrunn, så er det veldig lett for meg å begynne å tegne det. For jeg sitter og ser, jo ting her fra, når jeg sitter og snur og vender på skannet, ifra vinkler som ingen har sett gjenstanden ifra før. Så det er veldig fascinerende. Du da ser det fra ulike vinkler, så kan du da gå videre, så kan du begynne å tegne på det videre. Da har du Osebergskipet forfra og sånt, teltvindskier. Så tar du speil, vender Osebergskipet, og så får du plutselig noe annet. Så, og de da tegningene der, de blir da brukt i butikk, for eksempel. De bruker den god del. Her har du også da tegninger, plastikkposer, tatovering. Ja, så går det via. Kan du også få inn, legge inn farger i skannet, så har du, får du fram detaljer som er umulig å se. Her har du fra en stavkirke. Der får du fram kvotene som trengs på et kart.
der. Og så har du da ser du den her umulig å se. Det 2 millimeter djup, full av tjære, og det kom fram ved hjelp av skanning. Der så begynner du å rentegne det opp. Og så kan du da gå videre, så har du sånn så det ut når det var ferdig. Så har vi en, skal vi se om vi kan gå inn på viewen. Jeg nevnte så vidt at vi hadde et skal vi se om du kommer bort, så kan du se om vi finner frem til den. Det var den her viewen. Ja. Vi hadde jobbet ganske lenge med viewer, og vi kunne ta inn alle tingene, og det var veldig fascinerende, fordi at vi kunne beholde samme kvaliteten på skannet i viewer som på gjenstanden. Altså, det var den. Det var ekstremt bra, men så, og dette var en gutt som jeg hadde kontaktet, en av de beste programmeringsguttene i Norge. 19 år, fant løsninger med en gang. Og så vi var helt i 100, og så skjønte han at her er det butikk. Så det, og universitetet som jeg tilhører, da hadde ikke sikret seg godt nok. Så det gjorde til at da tok han med seg den oppfinningen og startet sitt firma. Og så vi står igjen med ingen viewer. Og det er den. Og den er, men jeg og han, vi er fremdeles på talefot, så det er ikke et problem. Og det er en øks fra museet 830, og den kunne da, skal vi se, jeg skulle hatt en mus her nå for den, men den kunne da gå den er redusert ifra 7-8 gigabyte og ned til 7 megabyte uten å tape kvalitet. Og jeg kunne gå inn og ta snitt og kunne ta mål og kunne gjøre alt med det på det. Og der hadde vi 50-tals gjenstander, men det har vi ikke lenger. Så nå holder vi på med å forsøke å legge de samme tingene inn i Sketchfab. Og her er da det absolutt siste tingene som jeg gjorde nå for noen dager siden. Det er en mynt. Det er verdens første mynt forresten. For år 630 før Kristus. Den kom fordi at det skal være en myntutstilling her i Europa. Så fikk jeg den inn for scanning. Og det er da, på den scanneren her, så er det ca. 3000 punkter per kvadrat millimeter som er brukt på den. Så det er som et mikroskop når du zoomer deg inn på den. Det er første gang jeg ser den på storskjerm. Yes. Det var det. Det var alt. Ja. Og det er altså da tritoppbildene som er blitt lagt over mynten. Så vi får alltid samme pakken. Ingen spørsmål. Ja. Ja. Tre sekunder, nu så. Ganska intressant att se hur det här trätäljarögat behövs i de här. Därför att det verkar också som att ni kan vara ganska mycket mer proaktiva när det gäller konservering än vad ni har varit tidigare. Just för att du har vetat exakt var fästpunkter och så vidare har funnits. Ja. Är det så? Ja. Och det som är, alltså det blir en del benyttet av Riksantikvaren i Norge för med stavkirker och sånt. Stavkirker i och med att det har bakgrund med trä.
så ser for tidligere så legde vi inn et firma for å skanne, og det er jo samme gjorde Riksantikvaren. Men når du da, forresten et svensk firma, ja, men du da tar frem utstyret for å gjøre en jobb, og så har ikke du en jobb da du skanner tre, på seg, to, tre, fire måneder, så greier ikke du å utvikle deg på samme måten som om du jobber full tid og kontinuerlig med det samme materialet. Så det tror jeg er nøkkelen til at vi har fått så bra resultat, det er at vi jobber kontinuerlig hele tiden med. Og så gjør vi også en del CT-scanning av gjenstander, men problemet er at vi kan ikke fjerne gjenstand. Vi tar heller bort glass, og så lar vi gjenstand stå på samme posisjon. Så, ja. Stort takk. Du får et skolepaket også. Eller rettere sagt, noen annen får skolepaketet. Takk være deg. Jeg tycker vi har fått fantastisk insikt i vad man kan använda 3D till. Och nu får ni 30 minuters kaffe. Så om 30 minuter träffas vi igen.